I'm a feminist economic geographer, so I use feminist methodologies to try and understand entrepreneurship. And in my research, I'm very interested in migrant women entrepreneurs and their experiences here in Sweden. And I look at migrant entrepreneurs in the countryside as well. So how is it to be a woman? How is it to be a migrant? And how is it to be a migrant entrepreneur in small towns and rural areas in Sweden? Man måste starta livet, måste byta allt, börja om med språket, med allting, skaffande nya vänner. Ja, allting. Så det var för jag känner mig att nu måste jag kämpa och komma igång. I'm not just wanting to understand, did they make a profit? I want to understand what were the processes in that entrepreneurial journey that led them to success. For example, Saitong, a woman coming from Bangkok to a smaller city in Sweden. What was that context for her in terms of starting her business? Mina barn brukar säga, mamma du är jätteduktig att laga mat, varför inte öppna restaurang? Och jag tänkte, Finspång har inte thai-restaurang än. Varför inte starta thai-restaurang? Men samtidigt, jag har inte utbildning. Jag har ingenting om matlagning. In my current study, I've interviewed 40 migrant women entrepreneurs from 26 different countries. And what's really interesting is to discover between all of these different countries what is common to being a migrant and then also what is different. By understanding the entrepreneurial process, we can also understand a lot about integration and how integration might be working, because often migrant entrepreneurs are doing those side by side. They'll have those same challenges that other local entrepreneurs will have, but also as migrants they have to learn the system, what works in the Swedish context. Och i Sverige inte bara du kan laga mat, det handlar inte om det. Det handlar om mycket omkring hygieniskt och bokföring, papper dit och papper hit och med skatt, med allt omkring. Inte bara matlagning. Måste gå på kurs. A lot of the challenges for migrant women actually lie behind the scenes, having access to institutions, for example, Skatteverket, Bolagsverket, these places where you must register your business, where you can find different kinds of information. They also find challenges in getting money from banks or even opening bank accounts and negotiating with banks and those sort of processes. And networking, of course, is very important. As migrant women, sometimes they've had challenges entering into some of the entrepreneurial networks that are available here in Sweden. Första gången jag öppnade restaurangen, jag fick lite ångest. Rätt. Jag ser som hemmafru med barn, plötsligt ute och i arbetslivet. Hur ska jag göra? Språket är inte så där jätteperfekt än idag, alltså så svårt. Hur ska jag göra att jag kan göra kunden nöjda med mig, kan man säga så. Det är många gånger man har så rätt och ångest, allt möjligt. Vad var du mest rädd om med kunder? Att det inte funkar. Att det som jag gjorde ska inte funka. Misslyckas. När jag är i Thailand, jag jobbar ju genom staten. Jag kan mer än här. Varför inte ta tillbaka den där min självförtroende? We often think of migration as out from rural areas, but one thing that's very interesting in my research is that I study people who have gone
to rural areas. And so this is an area that is largely understudied, and it's something that's very important to understand for rural areas as they undergo economic change. So for example, in rural Sweden, looking at entrepreneurship tells us a lot about what's the economic climate of this area, what's going on in this area. But it also tells us a lot about who is becoming an entrepreneur and how are they integrating as they make contact with different sorts of groups in that rural area. It's also very interesting in rural areas because migrant entrepreneurs have to really engage with the places that they're in. It's not enough just to open a business. You have to really know about the space that you're opening a business. I Finspång vi har storföretag som heter Siemens. Och folk som jobbar, de har ungefär 3000 anställda. Och de flesta av dem de reser ju till Thailand. Okay. De fick smaka thaimat och sådär. De är jätteglada att jag startar thai-restaurang i Finspång så de kan gå ut och äta lunch. Svenskarna kan inte äta thaimat varje dag. De måste ha sin egen husmankost till exempel under lunch. Så jag kommer ihåg en gång tänkte jag vill göra något lever. Steka lever. Nötlever. Så inte någon annan restaurang har i Finspång. Så det några sa nej, inte många svenskar äter lever. Han sa, nej men vi provar. Så steker jag lever då med gräddsås och lite kapri och lägg på lite stekt bacon. Alltså det går hem, det gick hem. När jag tänkte tillbaka idag efter jag gått i pension och har inte restaurang längre, då tänker man tillbaka. Gud vad mycket jag har gjort under tiden här i Sverige. Jag har gjort jättemycket. Och sen ibland, jag brukar ge lite beröm till mig själv. Vad duktig du är. Det är det absolut. När du tänker ja, vad tuff det är. Och så brukar jag säga till mig själv, vad duktig du är. Du har gjort det. Ja, du gjorde det. Ja, jag gör det faktiskt. Utan skämmas.